Åka blåljusen? Ja, det... Det gör de fan, hörru. Jag har aldrig åkt den här. Vart har han sitt kontor, den här jävla idioten, någonstans? Det är vid stranden, vet du. Jaha, han sitter där, en sån där advokat som håller hand om utredningar på stranden. Olaga sanktion. Jag har fan pizzerian där bredvid, vet du. Ja, jag vet. Nej, jag är ganska mätt. Jag åt upp... Joel var skyldig med mat. Vadå då? Jag har flyttat på mina två matlådor jag hade idag. Eller ja, baljor. Men jag hade med mig... du får... Man kan, den här, du kan inte svänga med den här bilen. Ja, John. Det, alltså... Jag visste inte att det här... Är du med? Nej. Fan. Vi flyttar runt den här, eller? Vad sa du? Du får flytta på den här. Alltså, du får ju ta och lösa den nu. Hur fan gjorde du det där? Johnny? Ja? Det gick ju ganska bra det där. Det gick jävligt bra. Ja. Nu kör du lite försiktigare så slipper du vara med. Ja. Det är inga biljakter med den här jäveln. Så nu kör du, ja. Just det. Nej, det var så jävligt. Skarpt sväng här. Ja, just det. Nej, det, alltså det. Du kan ta två kebabrullar till mig, det räcker. Sen är det ja, bra. Men lite, jag pizza måste... med el? Nej, två kebab. Jag har fem libbes jag måste äta upp. Alltså. Ja, jävlar det! Fan, det där blev en riktig krasch. Fan, Liran, jag såg i matkanalen i Discord vilken fin bakelse. Fy fan, vilken deppig jävla... Vad fan är det där, alltså? Vad fan ska det där föreställa? Det var fan det deppigaste jag sett. What? What? En pumpa. Det ser ut som... Alltså, det... Ja. Oh. Nej. Jag vet inte fan alltså, hörru. Om ni vill se någonting kul, gå in och kolla i Discorden, i matkanalen. Herregud alltså. Herregud. Ja. Då är vi dem då. De var bra. Ja, eller hur? Det är det du har gjort. Ja, fan, mat så det räcker och blöver, vet du. Ja, men alltså, säg inte det. Sen vet man inte nästa gång det blir. Svarar ju inte, vet du. Så jag tänker fan att vi... Ska vi åka ner dit direkt? Ja, eller? Vi åker ner och gör en husransak. Eller han är inte misstänkt för något, va? Nej. Ja, nej, okej. Alltså... Ja, ni är misstänkt för att vara en... Alltså, på sagolika själv för att vara en idiot. Nå, Macke. Ja. Har du fått tag i grabben, eller? Alva, okej. Okay. Men det löser, vet du.
Jajamän. Vad fan menar du? Nej. Jag har en kollega är det som kommer. Det är Bjucka heter han. Bjucka, kallar du någon... Kan du Macke för något klåpord eller? Nej, och om jag gjort det så blir jag så hemskt mycket om ursäkt. Alltså, har han gjort det så blir han så hemskt mycket om ursäkt. Du får hälsa att det ringer så många otrevliga på växeln att man kan försvara sig och misstolka saker. Jag framför detta. Mm. Ja. En... Nej, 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 det fattar ju vi med, vet du. Åh, fan. Jajamän, jajamän. Men det vet. Ring upp när... Ja, man skulle kunna se det lite så. Men han har ju blivit rånad på sin frihet när det gäller bilarna. Vad gör det? Nej. AIK. Nej. Halv, sa han att vi... Ja, ja, va. Men du, hur ska vi tänka så här, va? Vi vill ha den här advokaten handlingarna. Vad vill... Har advokaten handlingarna? Alltså, Ja, det skulle jag tro. Tro. Jag kan säga så här. När advokaten var där inne, Nikita snackade inte så mycket. Det var bara advokaten. Ja. Och han ville även inte svara på. Bland annat ställde frågan själv till Nikita om han... hade en uppskattad hastighet på hur snabbt han körde, och då valde han inte svara på den frågan. Skit i det, det där vinner vi hur lätt som helst. Men frågan är, den här advokaten, om han har material han inte ska ha, som han har delat med sin klient. Just det. Det är nu är ute på bra banor. Ja, men det är väl klart, det är därför man ringer mig. Ja. Vad gör vi då? Ja, då är frågan till att börja med hur han har fått information om de här sakerna. Ja. Kan vi ta det ännu längre bara och se vem det är som har gett ut de här grejerna? Ja, just det. Kan vi göra. Det är ju en grej vi kan fråga om igen. Ja. Det kan ju faktiskt vara så att i det här mötet ska vi bara åka dit och lyssna. Inte göra ett jävla skit. Och egentligen samla information om hur han fick tag i det här. Det är det enda jag är intresserad av. Ja, det är fan sant. Och vi ska börja stå och hålla med och fy fan vad hemskt allting är. Han ska verkligen känna mig fan Bjucka och Jonny, de är mina vänner här. Ja, precis. Sen kommer vi där rätt var det. Sen när råttan har klivit in i fällan, då smäller det. Ja. Anteckningsblock upp, vet du. Ja. Kommer anteckningsblock upp med skrivplattan eller kör? Ja, just det, exakt. Vi vill bara se, så jag tycker vi ska träffas på hans kontor så vi vet exakt vad han har. Det är väl det bästa. Ja, men jag förstår den delen här nu. Att varför tyckte det var bra? Ja. Då kan vi ju se liksom. Ja, så vi åker dit på en gång och säger vi att vi är här nu. Fan, du får ta och komma i. Så gör vi. Låser vi det, vet du. Ja. Och se till att inte svänga utan att bromsa. Nej, precis. Du slipper bygga bo i ett jävla träd. Jag fick fan, alltså när vi krockade det trädet, då hade jag fan tur i oturen. Vad? Ett måsägg föll ner i min mun när vi satt i trädet. Vet du hur jävla gott det är? Det är jättedyrt, alltså man kan knappt köpa det och man får inte äta. Nej, det kan inte den här bilen. Nej, jag ville bara... Mm.
Gör inte som galningar, hörni. Förlåt. Det är så jävla skitnödig. Det handlar väl fan inte om ett förlåt. På väg hem, ja. På väg till hotellet. Ja, så det är störande av all... Det kan vara ofreden och störande av allmän ordning om att göra det här på vägen. Ja, kan jag känna det. Tänk på fan ni kör här nu. Ja, vi ska köra försiktigt, okej. Okay. Precis. Annars kan det bli så att man får ha att göra med polisen. Gud vad jag trycker. Men kan du hålla inne för jag fan? Jag håller! Det är för fan. Det är väl, om man ska göra det någonstans så är det väl ändå i en bil man gör det, va? Nej, jag gör det hemma. Nej, inte min bil alltså. Men var fan bor du någonstans då? Jag bor på hotellet. Ja. Här framme. Här ja. Är det, alltså, får man klippa stoppskyltar och rörljus och grejer då, eller? Man är skitnöd. Nej, det, jag, hon bara stressar mig så jävla mycket och jag vet att det är fel. Jag måste fan bli bättre på att Men om du vet att det är fel, varför gör du det då? Jag vet inte, det är därför jag försöker jobba på du det. Du vet inte, men du försöker jobba på det. När försökte du jobba på det sist då? För det var ju inte nyss i alla fall. Jag springer. Okej, okay, när var det då? På väg till sjukhuset. Då jobbar jag bara. Sen jobbar blev hon bajsnördig. Så i det helvete. Ja. Och ja, kvinnor. Vi kan vara lite speciella ibland, va? Men kvinnor kan vara speciella. Ni har mens. Ja, nu kom menskortet, hör du. Ja, har du det just nu då? Nej, jag hade det fan förra veckan. Alltså, då var jag så jävla arg. Alltså. Ja, jag tror ungefär var fjärde kvinna i det här landet hade det förra veckan. Men inte fan gjorde de samma idioti som du. Jag vet. Ja, så att det kan vi bara ta det jävla kuvertargumentet och posta det utan en adress. För att det är ingen som kommer vilja ta emot det skitet ändå. Tekniskt sett ska jag inte posta eller skriva min egen adress som, så att den skickas tillbaka till mig då. Utan den bara gets lost in space. Typ. Ja. Ja. Men jag kan nå den som skickar iväg. Vad bra. Och så, is there a hope? Ja, det är jag. Ja. Hope. Tänk på hur fan du kör här nu. Ja, jag var väldigt hopplös just nu. Ja, just det. Jag fick det till. Ja. Jag vet. Ja, du får ratta vidare. Hörru. Men som sagt, tänk på hur du kör. Du får släppa av folk som är skitnödiga i buskar eller något i så fall. Ja, då släpper. Känner du den här kvinnan? Ja, och det är min anställda. Du kör en svart taxi? Nej. Ja. Det är min anställda. Ja. Din anställda? Ja. Vad är det jobbar med? Anställden. Kenny Semse. Kenny Semse, din anställd. Mm. Jag är chef. Över vad? Kenny Semse. Ja, men chef över vad? Vad är du ansvarig för? Hela företaget. Jaha. Okej. Okay. Ja, bra. Inga fler om frågor. Ni vill, ja, om ni vill köpa cross eller... någon hoj eller vad som helst, så kan lilla bara ringa till växeln så svarar och så hjälper vi. Ingen har några rediga skevor eller något, vet du. Jag har en sån här nattblad, har jag. Ja, men det de är bra. Ja, det var jag. Men det blir alltid punk. Ja. Jag behöver åka nu, men det är okej. Ja, stick. Funkar det bra för de er? De kör inte, gör någon jävla. Ja, bra, kör nu. Okej, hejdå. Hejdå. Folk är så jävla dumma i huvudet. Fan vad folk ska ha sportbilar, vet du. Ja. Drömmer med en Kalashnikov i framsätet och... Ja, varför stannar vi inte han då? Nej, men jag menar inte att han just gör det. Ja, okej. Okay. Ja. Hur var han? Ja, jag vet, precis. Förutsätter att det var en man, bara för att det var en Lambo. Den här parkeringen vill han att vi... Vill han vad? Vi skulle mötas. Ja, vi kan gå. Jag tänker här. Någonstans här måste ju... Där framme står en bil. Oj, fan en bil. Jaha, ja. Fan gör de här? Men där då, gubbs? Ja, nu kommer det jävla snabbt. En jävla ful bil. Vad är det du pratar om? Vad händer här då? Okej. Vad händer här då, grabbar? Nej, ingenting. Själv då? Ingenting? Vadå då? Den här bilen ser helt jävla förstörd ut.
Hörrni, ni, den här, varför ser det så mycket krossat där ute på den här bilen? Ja, det är jävla snogar som springer runt här på stranden ju. Vart då? Jag ser fan ingen. Inte. Men vi var ju här inne och snackade med en grabb liksom. Jag går fram nu. Och sen när vi kom ut därifrån så var de helt jävla sönderslagna. Ja, ni har fått en sönderslagen bil alltså. Okej, det låter... Ja, vad heter du då? Jovan. Vad sa du? Jag hör knappt det. Vad sa du? Jovan Banco. Jovan Banco, okej. Vill du upprätta en anmälan på det? Så får jag... Nej. Varför då? Lugnt alltså. Men alltså, det är säkert jävla småbarn liksom. Jag vet hur det var jag själv var ung. Jag vill inte sätta dem i något problem liksom. Du tycker inte att ungar ska lära sig av sina misstag, eller? Ja, precis. Ja, men du har en poäng. Men vi fan inte anmäla barn alltså, va? Ja, men det måste... om de barnen gör så här, då måste de ju ta hand om... av socialen. Anmäl deras föräldrar istället. Nej, föräldrarna har inte begått något brott, va? Så att det är fall uppfostran. Uppfostran, nummer ett. Ja. Du är den rätta personen att tala om hur någon annan ska uppfostra sina barn, eller? Ja, nej. Konstapeln. Ja. Har ni någon kollega på stationen? Ja, det är nästan alltid bemannat. Ja, men det är bra, det är bra. Vi har ärenden där, vet du. Alltså dit nu, jag ska ta ut dokument. Ja, gör det. Lycka till. Det är bara att avancera framåt och så har vi huset på vänster sida. Inte det första, utan det andra, va? Ja, ja. Gå där biten, eller du kan. Ja. Va? Nej, för helvete. Jävla flottigt här, hörru. Ja, det var väl bra. Ja, ja. Nu gör vi det här. Det är här inne, eller? Slunt. Ja, men det, ja, precis. Det är våningen rakt upp. Vi väntar på klienten. Men då är det på... kan vi inte vara på bottenplan? Jag hade önskat, men det är någon jävla transvestit techno-snubbe som bor där som håller på att dunka de här jävla botten annalåtarna hela jävla nätterna. Ja, men har du har väl klok, alltså. Du har väl hiss? Nej, jag har faktiskt inte en hiss, men det är en bra idé, kanske fastighetsägaren skulle kunna tänka sig att installera en sån möjligtvis. Ja, det låter väl klokt. Det var jävligt gött att slippa vandra i de här jävla... Man blir ju för fan snurrig och snurrar ju runt som en jävla makaron, ser du? Ja. Fuck att jävla... vi får checka in stället då. Ja, häng med. Ja. Och Jukka. Jukka heter han. Ja, just det. Nej, vad fan. Många trappor, Jukka. Va? Många trappor. Du får lägga på. Du är min snygg här. Jag kommer inte åt mobilen. Jag är upptagen, Kenneth. Lägg på. Ja, men det är bra att du är din örsnäcka, då hör du mig. Du vill ju prata, vad vill du? Jag ringer dig strax, jag var faktiskt miljö. Jag ska skicka en bil till dig. Ja, men jag ska lägga mig. Ja, du kommer se det imorgon. Det var den här... Ja, hej då. Ja, just det. Du fräsch, du. Det känns som en bra början för bolaget och bara kanske, du vet, så här ytmässigt att det kanske... Ja. Slå upp här för till att börja med så vi kan anställa mer och sådär. Ja. En samseglar nu alltså? Ja, just nu är det bara jag som jobbar. Ja. Behöver ju bygga upp bolaget. Vad ska du göra för bolag? Ska du bygga en advokatfirma eller? Ja, tanken är ju faktiskt att vi ska göra det så att vi kan ha advokater till tjänster 24 timmar om dygnet i princip. Ja, det men du vet, det är ju inte jävligt, alltså det är ju inte lätt, va? Hitta folk som vet hur juridik fungerar, som kan det mesta, som är utbildade, som är skarpa i käften. Ja, just det. Jag är ju för fan, de har uteslutningsmetoden så lär jag bli ensam ett jävla tag, va? Ja, jag känner några advokater som du, det finns en lista på några som du aldrig borde jobba med. Faktiskt. Alltså du menar individer eller? Ja, alltså vanliga civila. Nej, advokater, civila. Alltså, jag har träffat de flesta nästan, de är helt jävla värdelösa. Ja, alltså det Motorfisk. Jag tänker kanske att jag jobbar med tack som fan för din sub, välkommen. Jag jobbar för Forslund, va? Forslund, ja. Ja, bra. Skulle din klient ta sig hit eller vad var frågan? Ja.
Mm. Han jobbar ju också inom blåljusverksamheten. Han hade något pågående. Han som kör avsluta. Här? Ja, det är nog det han som kör den där. Ja. Där är han. Nej, det är nog inte. Ja, ja han som passagerare. Ja. Nej, men vad fasen? Sixtens! Ja, jag har en advokat. En dansk advokat. Tack så jättemycket för Primen. Och tack så jättemycket för din sub också. Uppskattas som fan, mina vänner. Tack så jättemycket. Thank you very much. Folk här och Bjucka, du kan ta soffan, mjuk och skönt. Ja, det spelar ingen roll. Jag står. Jag är det okej om jag ser mig lite omkring och tittar lite? Men ja, det är inte mycket mer än vad ögat erbjuder faktiskt. Ja, men jag litar på mina ögon. Nikita, du kan hänga med. Slå dig ner i soffan. Ja, jag tänker jag ska ta ut lite papper gällande det här. Ja, vad är det för papper du har då? Jag har ett papper till dig också. Jag har ett papper. Ja, just det, den efterfrågades av Tove var det va? Nu är det så jag kan säga det innan det påpekas sen. Ja, det står den 18 för att efter 12 så byter man datum. Ja, men det är bra att vi gör klart att man är så jättebra. Bjucka och Walker, alltså jag vet inte om, alltså här är det ju Walker, att vi har ju påbörjat en rätt lång dialog igår. Och du kommer hit med en uppdatering. Jag tänker att vi gör så här, ordet är ditt Walker, så fortsätter vi bara ifrån, det du har att säga helt enkelt. Jo, men det var som jag... Ja, men vänta nu, vänta, stopp. Vad är det vi gör här? Är det ska... Ska vi svara på frågor eller vad är frågan om? Walker sa att han ville ha ett möte gällande ärendet igår vid någon form av uppdatering som jag förstår det. Jaha. Ja, jag tror att... det var ju det att vi skulle fortsätta diskutera om händelsen i sig, liksom vad det är som har hänt. Då. Ja, ni hade behövt ju prata med den här Paul Isman som hade... glömt skriva in brottet i registret. Han hade glömt skriva upp att han hade tagit körkortet från Nikita. Han hade antagit hur snabbt fordonet har kört. Du kan ju fortsätta Walker då gällande det där, för du har ju pratat med honom nu som jag förstår det. Vi talade med polisman, ja. Händelsen i sig va, för att få information om... Ja, fan vad soft alltså. Vad det är som har hänt där. Och Nikita, nu välkomna hit. Talar jag specifikt till dig här. Det är ju så här va, att jag har varit lite i advokatsrepet, det är kul som fan. På ett sätt, va. Och han har ju sett det här med sina egna ögon om vad det är som har hänt. Va. Det säger att du ska ha framfört fordonet i 200 km i timmen. Där du även ska ha kört in en svart eller brun då, som är på bilden, Granger. Där två bildörrar på vänstersidan har åkt av och det är krossade rutor och det ena och det andra. Och så som vi jobbar inom polismyndigheten, när det kommer till och vi ser med blotta ögat direkt va. Och när det bara förekommer att det ska vara en böter. Då är det inte oftast nödvändigtvis att man behöver hålla ett förhör i det va. Eftersom man har blivit tagen på bar gärning i princip. Det gäller även indragna körkort. Utveckla. Får jag bara pausa det i en sekund, Walker, att alltså innan vi alla lämnade kontoret på polismyndigheten igår kunde vi hålla med om att det här var ett väldigt, väldigt skumt ärende. Nikita här har blivit dömd under tiden han ligger och sover i princip. Han har blivit nedsövd. Det är alltså inte en, han har inte valt att sova helt. Nej, han har blivit nedsövd och under tiden han har blivit nedsövd så har han även blivit dömd va? Ja. Det är det som... Det är ju jättelustigt att han inte ens får chansen att ens prata. Inte ens får chansen till att försvara sig. Alltså ingenting va? Det är jättekonstigt allt här. Får jag ställa en fråga? Jättegärna. När det här, alltså blev allt det här verkställt? Det vill säga, blev det verkställt att körkortet drogs in eller var det bara ett ord man fick till sig? Ja, det ska ha verkställts på alla plan, till och med så långt att
Isman ska ha varit i fickorna på Nikita när Nikita varit medvetslös och tagit körkortet rent fysiskt också, va? Ja, men det är inget konstigt. Men är körkortet var det indraget i praktiken, undrar jag. Alltså i registret. Det, som de gav oss informationen om igår, Tove Frost, så har Isman inte bara glömt att skriva in liksom själva brottet som han då ska ha blivit dömd för i brottsregistret. Han ska även ha glömt att skriva i att körkortet har blivit indraget i 2 år. Så det är ju en rätt invecklande, det känns ju som att polisen i fråga har liksom... för att det här är ju ytterligare ett problem, va? Ja. Han fick ju inte informationen från förundersökningsledaren, utan han får ju informationen via sin egna chef. Ja, det är jättekonstigt. Men ni var talades vid med, vem var det ni träffade på? Du var på stationen igår, eller? Ja, Nikita och jag dök upp på stationen och pratade med Walker till en början, och Tove Frost anslöt. Tove Frost, och hon är förundersökningen. Nej, vad fan, hon, är det hon som, det är henne du har haft din huvudsakliga kontakt med här, va? Ja, det skulle jag vilja säga. Walker och Tove var väl egentligen lika delaktiga. Jag gillade hur Walker tog över och kollade upp lite uppgifter och sådär. Men Tove där, ja förlåt, har ni tagit del av protokollet alltså i det här? Ja, vi har tagit del av det offentliga vi får utifrån polismyndigheten. Ja, just det. Vem var det som lämnade ut den då? För, det vet jag inte. Det får ju Nikita, vem var det som försåg dig med uppgifter gällande ditt ärende hos polisen? En receptionist vid namn Goran. En receptionist vid namn Goran. Just det. Fick du han som lämnade tillbaka mitt ID-kort och stasher till mig. Går han. Och sa att nu... Ja, Nej, fick du... Vad var det exakt du fick ta del av då? Fick du... kan du berätta det? Jag hade ju inget körkort kvar i plånboken. Så jag åkte ju ner eftersom jag har hört från mina chefer att det var indraget samt att jag då blev dömd för allting och även kallad en illegal street race. Ja, jag åkte ner och frågade vad som hade hänt. Tänk lite nu på att vi håller oss till liksom själva alltså det som är aktuellt i ärendet. Ja. Nej, men det här det, så här är det, va? Vi försöker ju faktiskt hjälpa till där, så att så mycket vi kan få underlättar det här arbetet. För jag kan säga så här, alltså när jag blir inringd, då brukar det vara mycket märkliga saker, va? Ja, jag kan hålla med dig om att det här är jättemärkliga. Alltså jag tänker, Walker, det du uttrycker dig när du kliver in är att ibland så som vi jobbar i polisen är att när vi har tagit någon med bar gärning så åker de på en dom. Det är ju ganska så oroväckande att Nikita som i princip är en kollega inom blåljusverksamheten. Alltså han får ju utskrivet i sina offentliga handlingar att han är del av någon illegal street racing. Bara det är jättekonstigt. De ska tydligen ha dykt upp. Men fick du de här handlingarna på papper eller fick du dem digitalt? Jag fick dem på mail. Samt så frågade jag efter mitt körkort och då säger receptionisten, ja men det här kan du ju få tillbaka för tiden har ju gått för det indragna körkortet. Tiden har gått för in. Okej, så det var inte, alltså det blev indraget i någon dag eller så då? 2 år, men det kändes ju typ som 2 dagar kan man säga. Ja, men det är lång tid. Okej. Ja, jag skulle svara på tidigare fråga, Bjucka, om det blev indraget i praktiken eller om det blev indraget rent verbalt. Det blev ju indraget i praktiken då det förekommer en avrapportering här att påföljderna är ett indraget körkort i 2 år och en böter på 750 spänn. Det är ju i praktiken definitivt, va? Ja, det är jävligt märkligt. Ja, det är det. Ja, det känns skönt att kunna, för att väldigt ofta när man representerar en klient emot en myndighet så känns det som att man tas som en fiende, va? Ja, och så är det inte. Alltså jag är ju här för hans bästa liksom så. Ja.
Ja, och jag kom in som opartisk i det här. Jag fick bara höra om att det var massa anspråk till höger och vänster och massa konstigt. Jag vill bilda mig min egna så kallade uppfattning. Ja, vill du att jag slidar över pappret på avrapp eller ska du in i ditt egna nätverk? För jag kan ju se det med nummer och allt sånt där. Du kan skicka, om du skickar det du har till mig så skulle det vara skitbra. Jag har den lättaste mejlen i kåren för att jag är ensam med mitt namn. Det är bara BP eller Bjucka, du kan ta båda lite alias som bjucka@polisen.se. Det är ingen annan som har den mejlen så att det går direkt. Löser över. Mm. Så är det. Det var bra. Ja, men då har jag fått den skickad till mig. Då ska jag titta på den sen. Ni förstår ju så här, vi kommer inte komma någon match för det här ikväll va? Utan ni hade kanske velat att vi skulle lösa det nu, men det är lite mer komplicerat än att vi faktiskt kan bara göra det va? Ja, alltså, det förstår jag. Jag blev lite förvånad att vi ens skulle prata idag. Ja, men det vill vi. Ja, men vi ville... Ja. Stämma att möte Bjucka får vara med bland annat. Ja, med indragen. Precis. Okej, okay. Men vad tänker ni er då? Alltså så här, vad är det nästa naturliga steg som ni ser i det här? Alltså huvudsakligen har vi ju som ett ändamål på ärendet att han ska ju uppenbarligen bli kompenserad för felen som har begåtts. Uttryckligen att han ska vara någon form av... Alltså vi måste ha i åtanke att Nikita här, han jobbar liksom inom landstinget va? Ja. Och hela grejen med att han ska bli stämplad som någon illegal street racer. Det är dom på plats, han ska vara det, dömd för vårdslöshet i trafiken. Han ska ha haft ett indraget körkort i 2 år. Hans huvudsakliga uppgift är att åka ut med ambulans. Så det är ju egentligen en arbetsförlust. Alltså vi pratar om här att det är timmar som tappas. Inkomst som förloras. Personligt agerande från... Alltså kollegor till han ser ju han på ett annat vis va? Ja, självklart. Och sen att man får höra det från chefen. Ja, alltså det känns som att den här Isman är jävla luddig på jobbet och jättemycket som var fel här. Ja. Jag köper att man som polis kanske ibland under småsnatterier och sådana där saker alltså inte går vidare och behöver liksom göra ett helvete av pappersarbete för att döma. Ja, Bjucka får hela försvaret. Det här är ju en individ som påträffas skadad. Ja. Brutet revben, punkterad lunga, ganska så exakt. Åh, fy fan. Det är ju inte ett mysigt va? Nej. Under tiden han är nedsövd så blir han dömd. Han har inte fått förklara sig, han har inte berättat någonting. Han får inte domen given till han från respektive förundersökningsledare. Mm. Det kommer från chefen va? Det tyder på att någonting är riktigt jävla konstigt. Men jag ska säga så här, eller hade du någonting mer i det som du ville få? Nej, det är egentligen att det kändes lite som att vi igår under kvällen fastnade vid punkter som typ små punkter, alltså hela det allvarliga i fallet enligt mig och rent som ni borde tycka är allvarligast är ju att individen i fråga, förundersökningsledaren då, inte på något vis försöker nå ut till GM, som man vill kalla honom. Ja. Prata med han. Man vill inte ens öppna en konversation. Man vill bara få det här överstökat. Ja. Man slarvar på jättemånga punkter. Skriver inte in. Du vet, det är bara jättekonstigt. Ja, jag fattar det. Så här va. Jag ska ta jag kommer personligen ta och samla upp alla bitar i det här. Nu har jag hört er vad ni har. Jag ska ta och titta på det här ur alla synvinklar och sen så ska jag se vad jag kan dra för slutsatser helt enkelt. Jag låter utmärkt. Ja. Ja, det brukar bli jävligt utmärkt. Bra. Men jag har i alla fall har du mejlat mig eller gör det sen? Jag har mejlat dig alla uppgifter som har kommit via klienten då. Alltså allting som redan finns hos er i princip under 121.
Okej, okay, perfekt. Då ska jag ta och läsa det ikväll. Och sen så ska vi ta och titta på det här helt enkelt. Det låter jättebra. Vi får försöka lösa den under morgondagen, tror jag. Så hinner jag också ta i fatt. Jag tänker att om ni känner att ni har fått det ni behöver gällande det här fallet, så vill jag höja. Jag hade en annan klient här innan, precis innan ni kom. Alltså. Och det är också ett fall som jag känner är jättekonstigt. Det är också antaganden och gissningar. Och han öppnar ju liksom upp ett ärende hos mig gällande det här. Ja. Men han är nämligen på station nu och kräver ut lite papper och sådär. Ja, men gäller, då får vi ta det separat. För det är så här, vi måste verkligen... Vi hade gärna gjort det, men jag har lite mycket... Så att vi tar gärna det när det är dags för det, helt enkelt. Ja, sen är ni ju ett jävla gäng anställda på myndigheten. Det är ju inte jätte så att du ska behöva ta allt, eller att Walker ska behöva ta allt. Ja, ibland är det så. Det blir ju ibland blir det så. Ja, men det blir nästan i princip omöjligt för mig att driva ett bolag framåt om man ska hålla på och radda upp cases med exakt samma polis varenda gång. Nej, men så är det. För det här caset kan ju ta veckor innan vi kommer till det. Ja. Och då får du ta den tiden. Men, absolut, vi har ingen brådska. Bra. Nej, men jag kan säga så här. Jag är väldigt nöjd med mitt besök. Fått precis det som vi ville egentligen få här ikväll. Så att vi kommer ta det, titta på det, och sen så kommer vi helt enkelt ta det vidare. Jag kommer förmodligen kunna agera på något sätt i det här imorgon. Det är bara så. Att slå. Jag skulle nästan rekommendera att du smsar mig så jag har koll på det på laptopen. Ja. Jag har kopplat upp lite messenger och sådär, och jag kan gå och vila ibland. Ja, men eller det andra är det ordnas på något sätt. Jättebra. Bra då. Men vad fan då, om ni bjuder inte på någon fika eller så när man... Ja, jag har ju knappt hunnit sätta fötterna här inne innan vi så. Ja, men lite gifflar och sådär ska vi nog kunna lösa till imorgon. Men då så. Okej, ja. Ja, det är gifflar och kaffe löser vi. En liten termos, va? Ja, det blir bra. Då drar vi då, Johnny, så samlar vi in allt. Rulle. Bra. Ha det så gott nu, grabbar. Ja, bra. Då säger vi det. Fan om mig. Ha det bra. Ha det bra. Var det? Ja. Vet du vad det tråkigaste med det här jävla jobbet är? Vadå? Det är när det är för lätt. Vad tänker du på mer specifikt nu? Ja, men det här är ju alldeles för enkelt. Så kommer det ske, eller? Nej, men det är alldeles fäng. Alltså att få ur folk det man vill, det är så jävla lätt. Alltså. Jag fattar inte. Vet du vad han precis gjorde? Vadå? Han gav hela sitt försvar. Alltså han har fan mejlat mig hela sitt försvar. Alltså allt han har.